Före pausen så sa vi det att det säger kanske lite om vilken typ av människa du är också. Det är en recensent då som har sett den här boken. Malin Johansson, hon är bloggare. Men hon har recenserat boken. Hon säger att hon gillade den här, tyckte det var en spännande bok. Men sen tycker hon den var illa skriven och var grovt sexistisk. Det är det hon har retat sig på mest. Hon citerar någonting i boken där du säger följande, och jag citerar: koreanerna såg annorlunda ut jämfört med kineser, de var längre och snyggare, här skulle man kanske få knulla lite brudar också, tänkte jag. Ja, och sen så utifrån en diskussion som också drivs ihop med bokförlaget, det här är ju jävligt märkligt, med författaren Stefan Lövgren, med festföremålet Thomas Salme och med förläggaren Skoghedram, va? På Norsjö. Så har en diskussion om huruvida du ska delta i tv-programmet Big Brother eller inte. Och då säger du enligt boken: ni har säkert rätt, för de vill absolut inte att du ska vara med där. Ni har säkert rätt, men då får jag ju inte 19-åring som sitter på min balle. Men det var ett skämt också. Det men kanske det är klart. Var ett skämt, men detta reagerade hon på. Ja, det... och sågar boken då, va? Och då går du i taket och skriver följande med ditt eget namn. Det ska du ha heder för att du inte skriver anonymt i alla fall. Även om det kom något liknande nu tidigare. Då skriver du: Thomas, du vet, vill du läsa dig själv? Vad sa du? Vad skrev du? Jag skrev typ att, får man svära? Eller får man säga sådana ord här? Snuskord. Säg vad du vill. Nej, sa vi att du har fått för lite kuk i det, tror jag. Måste ju säga så här officiellt att du verkligen borde verkligen få lite mer kuk i, så att du blir lite gladare. Det var lite snabbt skrivet där, det fattades nog. Jaha, och då gick hon i taket och sen blev det tid. Sen blev du om ursäkt för det här på något vis. Men klart, jag vill inte att det skulle bli så här... Jag står för det sagt, och, men det var inte meningen att det skulle bli så här ledsen eller så där. Det var inte så att det var inte meningen. Jag kanske tänkte på ett... Jag vet inte, jag ska inte skilja ifrån sig med italienskt sätt, jag vet inte. Skulle du bli gladare om du fick lite mer kuk i dig? Nej, det tror jag inte. Nej, men du utgick från att hon skulle det. Det var väl ett sätt att säga kanske, att bli förbannad på. Ja, ja, det var det väl uppenbarligen. Du, det finns ett stycke i boken, för det här är, den här boken är ingenting i första hand för feminister. Det kanske vi kan enas om. Nej, jag vet inte. Du vet inte. Jag ska läsa ett litet stycke i boken här. Det handlar om, jag vet inte exakt, kommer inte ihåg exakt var nu i historien här, va? Men du har fått börja jobba på Air One i Italien, tror jag. Och då skriver du så här: jag vill inte skryta, men tjejer har aldrig kunnat motstå mig. Så är det bara. De blir som spaghetti när jag kysser dem. Jag vet inte exakt hur många brudar jag har knullat. 100 kanske. Jag är i alla fall mycket erfaren och en av de bästa lovers. Det har man ju märkt. Jag gillar tjejer som gör i ordning sig med smink, fast det får inte bli för mycket. Det viktiga är att de är kvinnliga. Långa naglar liksom, är lite som min fetisch. Fast det är klart, jag vill ju förstås knulla tjejer som har korta naglar också. Jag sitter och gör miner nu. Det där är ju stark tobak för de som tycker att det är respektlöst att säga så om tjejer. Så jag respekterar kvinnor otroligt mycket. Absolut. Det är, men, du har gått självförtroende nu för det gäller övningar i sänghalmen. Vadå? Jag tror jag inte har. Då läser jag igen. De blir som spaghetti när jag kysser dem. Jag vet inte exakt hur många brudar jag har knullat. 100 kanske. Jag är i alla fall mycket erfaren och en av de bästa lovers. Det har man ju märkt. Ja. Det är väl gott självförtroende. Jag har säkert sagt till Stefan. Ja. Och ja. Det citerar han. Är man 43 bast och har liksom, jag vet inte, 800 brudar. Det är väl inte så jättemycket, tycker jag. Om man har haft... Jag vet inte. Jag vet inte vad. Men å andra sidan, det är sånt här som jag tycker inte egentligen borde komma med i boken, för det är egentligen det var vi satt och pratade om. Det står jag för, men egentligen tycker inte jag så mycket med själva boken att göra. Jag tycker inte det skulle vara med egentligen. Men jag kan inte skriva. Det är han som skrev den. Fick du inte läsa innan? Jo, jag fick läsa boken och jag fick inte ändra på den då. Dock. Nej. Jag fick